Den estniskflaggade passagerarfärjan Estonia med 867 människor ombord sjönk i natt sydväst om finska Utö. Det råder storm i området. Ett omfattande räddningsarbete pågår, men hittills har bara 25 personer räddats ur det 13-gradiga vattnet. 6:06 hördes det sista livstecknet från Estonia. Det var ett kort radiomeddelande som sa: vi har 30 graders slagsida. Sen blev allt tyst och färjan gick till botten med 867 människor ombord. Det tog en timme innan den första helikoptern var på plats och då fanns inga spår alls efter färjan. Hittills har man räddat 25 människor ur vattnet kring den sjunkna färjan. Räddningsmanskapet har till att börja med koncentrerat sig på att rädda folk som ligger i vattnet, men det finns också personer i räddningsflottar på platsen. Enligt sjöräddningen så har inga döda påträffats, men på den presskonferens som räddningsledningen i Åbo höll för en timme sedan förklarades att hoppet att hitta särskilt många fler överlevande är mycket litet. Det blåser 25 sekundmeter i området och det är kallt i vattnet, mellan 10 och 15 grader. Därför klarar man inte att ligga särskilt länge i vattnet och vågorna som är mycket höga gjorde det också svårt att i mörkret hitta även räddningsflottarna. Olycksorsaken är ett mysterium och ingen i sjöfartskretsar vill ens spekulera i hur olyckan har kunnat gå till. En möjlig orsak kan vara lastförskjutning, men det hårda vädret kan knappast vara enda förklaringen till en eventuell förskjutning. Fartyget sjönk 20-30 sjömil sydväst om finska Utö och på olycksplatsen är det närmare 90 meter djupt, så en grundstötning tycks också vara helt utesluten. Färjan Estonia, som alltså hade 679 passagerare och 188 besättningsmän ombord, ägs av rederiet Estline. Färjan har trafikerat linjen Stockholm-Tallinn sedan i februari i fjol och den hette Viking Sallen när den tidigare ägdes av Vikinglinjen. Just nu har vi kontakt med Tommy Lindberg, befälhavare på en av de räddningshelikoptrar som det svenska försvaret har skickat ut. Tommy, kan du beskriva den syn som mötte er när ni kom fram? Ja, det låg en 5-6 stycken färger i området. Och mellan de här färgerna så kunde vi hitta ett 20-tal livflottar. Och väldigt många liv. Tomma flytvästar hittade vi också. Vi kunde inte se några människor i vattnet, utan mycket tomma flytvästar flöt omkring. Hur många människor fanns det ombord på livflottarna? Vågar du uppskatta det? Ja, vi åkte ju runt och tittade från flotte till flotte. De flesta flottarna var tomma. Och vi kanske såg 4 eller 5 flottar med folk i. Det var ett par tre man uppskattade i varje flotte bara. Det var 20 manna flottar, så det var inte många i varje flotte. Mm. Hur många lyckades ni rädda? Ja, vi lyckades rädda en man. Sen gick våran vinsch under. Det var så kraftig sjö så att det var nästan ogörligt att få ytbärgaren att komma fram. Han fick ju simma fram i de här 5-metersvågorna då. Så det tog ju 10-15 minuter att komma fram bara för ytbärgaren. Och i mörker då, så det är så dåliga referenser. Så att det var, trots att jag flyger i 26 år, så var det svåraste uppdrag jag varit på det här faktiskt. Mm. Nästan ogörligt. Du, vilken bedömning gör du? Tror du att hittills är alltså 25 människor räddade? Tror du att fler finns att rädda? Ja, när vi åkte därifrån så kom det nödraketer från livbåtar och vi såg folk i livbåtarna. Och nu har ju ljusnat. När vi åkte därifrån så var det fortfarande mörkt. Så att nu börjar chanserna vara större att hitta alla flottar också. Mm. Är det bara räddningshelikoptrar som kan arbeta i det väder som råder på platsen? Ja, färgerna har tagit ombord, men de måste alltså ligga alldeles in till för att leja från sjön då. För de har väldigt svårt att plocka upp dem, ja. Mm. Och vi har även svårt från räddningshelikoptrarna. Väldigt svårt är det att vinscha. Hur länge kan ni hålla på med det här arbetet, Tommy? Ja, vi tar in resurser från hela Sverige. Det finns ju från Göteborg och Söderhamn och överallt. Så att vi fyller på med helikopter. Vi kan hålla på hela dagen om det så behövs. När ska du ut igen? Ja, vi håller på att byta vinsch nu bara. Vi ska ut om 20 minuter. Okay. Vinschvajen släpps av i en starka sjön. Sådana krafter är det frågan om. Mm. Tommy, tack för den rapporten från olycksplatsen. Kommandörkapten Ulf Edin, vi hörde här alltså att det nu plockas in resurser från i princip hela Sverige. Hur stora resurser är det? Som vi vet nu så är det 12 stycken helikoptrar i området. Och i Sverige så sätter vi in 6-7 helikoptrar och efterhand som vi får fler tillgängliga så sätts de in. Är det bara helikoptrar som vi skickar över, inga båtar? Ja, nu i första hand. Och som kan göra någon insats på den här korta tiden. Mm. Du har själv flugit räddningshelikopter. Vilken bedömning gör du? Hur mycket kan de egentligen klara? Vi hörde ju Tommy Lindbergs beskrivning. Det värsta uppdrag han har haft under 26 år som han har flugit. Ja, Tommy är ju mer kvalificerad än jag på det här. Och hans bedömning i det här området med de höga vågorna, så förstår jag att det är stora problem.
Vi har ju väldigt bra personal och bra materiel. Så jag tror att de kommer att utnyttja dem maximalt i en sån här räddningssituation. Mm. Har ni bestämda mål? Vet ni var ni ska leverera de människor som ni räddar? Går ni till Sverige eller? Troligtvis går de nu till färjorna. Eftersom det kortaste tiden till färjorna. Så att man direkt kan påbörja sökning och räddning av flera nödställda. Annars kan man även sätta dem i land. Och det kan vi även sätta dem på rysk sida. Estland, Lettland eller Finland. Det finns räddningsavtal som reglerar detta. Detta är en operation där alla Östersjöstater som finns alltså, ja, i närheten nu ingår. Ja. Okej. Okay. Tack, Ulf Edin. På sjöräddningscentralen i Stockholm så följer man kontinuerligt arbetet utanför finska ute och därifrån leder man också räddningshelikopternas arbete. Här på sjöräddningscentralen i Stockholm assisterar man sina finska kollegor i arbetet att leda räddningsarbetet vid olycksplatsen mitt emellan Tallinn och Stockholm i Östersjön. Klockan 00:05 i natt kom det första katastroflarmet att färjan Estonia hade slagsida och därefter så sjönk den under ganska kort tid. Den svenska marinhelikoptern som finns på plats i olycksområdet har plockat upp ytterligare 6 människor från havet och fört dem till finska Utö. Sammanlagt vid den här tidpunkten har 20 människor räddats från olycksplatsen. Ett stort antal helikoptrar befinner sig på olycksplatsen och försöker så fort som möjligt att vincha upp de människor som ligger i vattnet. Vet ni hur många människor som ligger i vattnet? Inte hur många som ligger i vattnet, vi vet hur många som fanns ombord enligt de aktuella besättningslisterna och passagerarlisterna. 867 människor totalt inklusive besättning. Ja, det stämmer. Det är den uppgift vi också har. Vi har hört att ett tiotal har räddats ombord på de färjor som finns i området. Är det flera som har räddats? Ja, ytterligare 6 har jag fått uppgift om. Men jag misstänker att det är betydligt fler som är räddade än så just nu. Det är bara att informationen inte har nått fram hit riktigt hela antalet. Med din erfarenhet tror du att det är flera som har räddats? Det är fler som har räddats, det är jag övertygad om. Och det är säkert betydligt fler som kommer att räddas. Det ligger ett stort antal livflottar i området från den havererade färjan som det enligt uppgift ska finnas människor i. Va? Men de tar man nästa skede. I det här skedet är det viktigast att få dem som finns i vattnet. På grund av vattentemperaturen så har man ju viss tidsfaktor att ta hänsyn till. Har du fått något besked om vad det var som hände egentligen? Hur det gick till när Estonia sjönk? Ja, det första informationen var att de hade slagsida 30 grader. Det var den informationen vi fick 00:05. Sen efter cirka en halvtimme så fick vi uppgift om att de förmodligen hade sjunkit. Så att det är någonting som har hänt med i det hårda vädret att man har fått förskjutning i lasten. Det kan man bara spekulera om, men det är sannolikt vädret som har orsakat haveriet. Vad gör ni nu? Det är finska sjöräddningen som leder operationerna på plats. Vad gör ni här? Ja, vi ser framförallt till att hjälpa till med resurser för den finska sjöräddningens behov. Det är egentligen mest helikopter det handlar om i det här fallet. Det är alltså 20-25 sekundmeter i området och det går inte att arbeta med annat än med helikopter i praktiken. Hur länge klarar man sig i vattnet om man ligger där i den här hårda vädret och vågorna? Ja, det där är väldigt individuellt, men jag skulle tänka mig mellan 1 och 2 timmar är väl max vad en normal människa skulle kunna klara av. Det är ungefär 12, mellan 12 och 13 grader i vattnet i området. Håkan Stenberg, informationschef på Silja Line. Ert fartyg Silja Europa ligger just nu på olycksplatsen och fungerar där som räddningsledare. Vilka är de senaste uppgifterna som du har? Jag kan säga att jag har inga uppgifter från räddningsledaren sen det blev ljust. Utan mina uppgifter är cirka 2 timmar gamla nu. Det betyder att de här uppgifterna om att 25 personer har räddats, de är färskare än de uppgifter som... De är färskare. Men jag kan bekräfta dem för att jag har haft andra kontakter i Finland som kan bekräfta 25-30 personer. Mm. Vilket innebär att nu när det blir ljusare så har man ju lättare att observera olycksplatsen som ju är väldigt svår överblickbar under mörker med tanke på sjögången såklart. Mm. Du, båten som nu har sjunkit Estonia tidigare, Vikingsalg, en båt som har passerat i Silja Line också. Ja, det stämmer. Den måste ju hundratals gånger ha varit ute i väder där det har blåst, ja, 20-25 meter i sekunden, eller hur? Vi har resonerat här på morgonen om just detta och den båten är ju byggd 1980 så att hon har ju varit med om många stormar i Östersjön. Och det här är en fullständig gåta. Vi har ingen teori om vad som kan ha hänt. Det enda man ju måste bedöma här är att det har skett mycket snabbt. Mm.
eftersom det är så ännu så pass få som har räddats. Mm. Finska sjöräddningen fick besked om att vi har 30 graders slagsida, ja, och sen tystnade båten, ja, 5 minuter, ja, tog det för den att sjunka. Mm. Ett mycket, mycket snabbt förlopp. Mm. Kan man tänka sig någon annan förklaring än att det har skett en mycket kraftig förskjutning i lasten? Ja, det är klart att jag kan inte spekulera nu här, men på något sätt så måste fartygets stabilitet ha förändrats, och det är mycket snabbt, och det är klart det är en möjlighet. Mm. Blåser det 30 sekundmeter och man får olyckliga, i övrigt olyckliga omständigheter, så är det naturligtvis en möjlighet. Men det finns säkert, kan finnas andra möjligheter, jag vet inte. Du vågar inte spekulera, nej, vilka de andra möjligheterna, nej, skulle vara? Nej. Okej. Okay. Håkan Stenberg, tack för att du kom hit. På rederiet Estline, ägt av svenska Nordström & Thulin och den estniska staten, upprättas just nu en krisgrupp för att hjälpa anhöriga. Hit till Estlines kontor i Frihamnen i Stockholm ringer nu anhöriga till passagerare ombord på färjan Estonia för att få besked om vad det är som har hänt och om deras anhöriga var med ombord. På kontoret upprättar man nu och går igenom passagerarlistorna för att se att de var kompletta, att de anmälda resenärerna verkligen fanns ombord. Och det arbetet pågår just nu och man är strax färdig med det. Och här till Frihamnen, hit till Frihamnen, skulle klockan 10 idag på förmiddagen färjan Estonia anlända. Men hon sjönk alltså strax efter klockan 1 i natt i Östersjön. Vi har öppnat vår växel, vi får hit en krisgrupp, om jag skulle hoppas om en knapp timme. Och vi hänvisar för närvarande anhöriga att ringa till polisen i Stockholm 769 3000. Mm. Vi fortsätter naturligtvis att tala om färjekatastrofen i Östersjön. Madeleine Westin, nyheternas meteorolog. Hur var vädret på olycksplatsen när färjan sjönk 6 minuter i halv 1 i natt? Det är mycket hårt väder på platsen. Det ligger ett lågtryck nu över södra Finland, och i samband med det så har vinden nått stormstyrka, så det blåser alltså upp mot 25-27 meter per sekund. Mm. Och sjön bygger på i det här området. Det är västlig vind, så att under färden västerut så bygger sjön på, och det är väldigt svårt att jobba i de här våghöjderna. Mm, och sen igår morse så har det alltså blåst åtminstone kulingestyrka, ja, rakt väster. Hur höga vågor blir det? Upp mot 5-6 meter, och redan igår morse så gick SMH ut med stormvarning i det här området. Mm. Så att det är alltså en storm som man har väntat sig. Mm. Du, vädret just nu på olycksplatsen? Mm. Stormen kulminerar nu och de närmsta timmarna, men sen under förmiddagen så avtar vinden sakta, men fortfarande ligger kvar grov sjö. Mm. Och när du säger att vinden avtar sakta, det betyder det att det kommer blåsa hur mycket, hur länge? Säg att medelvinden hamnar mellan 15 och 20 meter per sekund under förmiddagen, men nu är det alltså upp mot 27. Mm. Vilket är värst för de som är där ute? Är det vågorna eller är det vinden? Ja, vad gäller räddningsverksamheten så är det ju då vågorna som är värst. Det är väldigt svårt, som Tommy sa förut, att vincha från helikopter. Och sen har det också regnat på platsen, men i samband med att börja ljusna nu avtar också regnet och drar vidare bort. Mm. Och det svåraste för fartygen som går på den här rutten? Det är vågorna. Det är vågorna. Ja. Okej. Madeleine, tack. Den hittills svåraste färjeolyckan där svenskar varit inblandade inträffade den 14 januari förra året, då den polskregistrerade tågfärjan Jan Hevelius sjönk i hårt väder utanför den tyska ön Rügen. Det var natten till den 14 januari 1993 som den polska färjan Jan Hevelius plötsligt fick slagsida och på kort tid slog runt. 54 människor omkom, varav 7 svenskar. 3 av de 7 svenskarna har ännu idag inte hittats. Sannolikt berodde olyckan på att det blev förskjutningar i lasten. Vid sjöförklaringen slog sjörättsavdelningen i Stettin också fast att den polska kaptenen gjort en rad ödesdigra misstag. Flera svåra färjolyckor har inträffat i Europa de senaste 10 åren. 1987 kantrade den brittiska färjan Herald of Free Enterprise alldeles efter start vid Seebrugge utanför den belgiska kusten. Nära hälften av de närmare 500 passagerarna ombord omkom. 3 år senare, våren 1990, omkom 158 människor då en brand bröt ut ombord på den norska färjan Scandinavian Star. Färjan var på väg från Oslo till Frederikshamn. Och de senaste uppgifterna från myndigheterna i Finland säger nu att 40 personer har räddats. Flera döda har påträffats. Det fanns enligt den preliminära passagerarlistan 444 svenskar inbokade,
och 200 estländare ska också ha funnits ombord. Dessutom fanns 28 långtradare. De här uppgifterna kommer från polisen i Stockholm. Den finska marinen har skickat flera fartyg till olycksplatsen. Så här berättar kommendörkapten Mika Rönnema på marinstaben i Helsingfors om vad som hände. It was about 01:24 at night when the message was given. Yes. And then nothing. The ferry just sank. Yes. It's 20-30 degrees collision and then blackout and nothing after it. But what is the Finnish marine doing to help? We have here also our own mine layer is going to help. Is it possible to pick up people from the ferries or from the boats, or do you need the helicopters to rescue people? I think that they need helicopters. Because it's too windy. Ytterligare uppgifter som har kommit nu. Av de 188 besättningsmännen ombord på Estonia var 13 svenskar, en finländare och återstoden är alltså ester. 32 bilar, lastbilar, enligt de här uppgifterna fanns ombord på färjan. Och 444 av passagerarna var alltså svenskar. Detta enligt de preliminära bokningslistor som har plockats fram. Nu ska jag få ett besked utifrån kontrollrummet. Ordinarie nyhetsmorgon kommer klockan 6:30, precis som vanligt. Då fortsätter vi att rapportera om den här färjekatastrofen. Som alltså har inträffat 20-30 sjömil sydväst om finska Utö. Passagerarfärjan Estonia med 867 människor ombord sjönk. Det tog bara 5 minuter innan fartyget gick till botten. Det är 80-90 meter djupt på platsen. 40 personer har räddats. Detta enligt uppgifter som kom strax efter klockan 6. Och flera döda har nu också påträffats av räddningsmanskapet i området. Fler uppgifter 6:30.